Jag ska bestämma sidan x och då använder jag Pythagoras sats. Och Pythagoras sats ger att den här hypotenusan i kvadrat är lika med första kateten i kvadrat adderat med andra kateten i kvadrat. Så x i kvadrat är lika med 6 i kvadrat som är 36. 8 i kvadrat är 64, Det här tillsammans är 100, Så x i kvadrat är lika med 100. Kvadratroten ur på båda sidor. x är lika med plus minus 10. Men eftersom det här är längder så kan inte x vara negativ. Så då säger jag så här att negativa x är orimligt x är ju en längd så svaret här är 10 så svar sidan x är 10 längdenheter